Is that a care package? Yep. It's for me, Kraber? Oh, that was fun. Wait, what? Yeah, ja, kolla. Ayo. Ayo. Vinner vi det här nu eller vad? Ja, det gör vi. Ah, jag missade den. Frågan är det till care package? Ja, det är det. Knockade horan. Padda upp. Rush ish time. Jag paddar hitåt. Ja, den har inte droppat den. Ja, men tänk det så. Han paddar iväg. Boom! Dammit!